är två av mina cykelkompisar, min chef Ulrika, som har sagt att blir det något filminspelande så kommer jag cykla med en påse på huvudet. Jag tror att det kommer att bli svårt, men hon kommer att göra det om jag känner henne rätt. Den andra cykelkompisen, ja, det är den mannen. Min vigselpräst, Lars. Han gör premiär i Vätternrundan. Han köpte cykel i fjol, har nog cyklat säkert 5 kilometer hittills. Det kommer att gå bra för honom också, det är jag säker på.